En dan natuurlijk Johan Dis. Congratulations to the group for nummer 1, Ali Harrison Pedersen in German nummer 5, Julian West Niklasen.
säga att det är möjligt i Hoppjusen klockan 20.15 för Löjgarden och Riksdagen och att det är välkommen och i Hoppjusen. Och efter de rappar och stolar, välkommen Hoppjusen till en anbit och högsta Löjgarden. Hoppjusen klockan 20.15.
destiny. I have waited patiently. I have vision, now I believe. I know I can count me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up. Vi tackar för en spännande disk och Aisha Esser med uppövning. Det var sig noll ut 2016, 2016. Kära på SOI och föreningen till Patlen så vi kan släppa och höjrsmäska halva. Och han ska minst eller att han blir rösten. When I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. Stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, stand up, stand up.